Ja, då rockar vi. Nu kör vi! Nu kör vi. Det har blivit mars, det har blivit krig, det har blivit geopolitisk oro. Henrik Mittelman, du har blivit expert på ett nytt ämne. Exakt. Tidigare var jag ju epidemiolog. Nu är jag säkerhetspolitisk analytiker, precis som alla andra. Och du? Ja. Och jag var expert på arbetsmarknadsstörningar relaterade till AI och tekniska landvinningar. Nu är jag expert på spagettidiagram som börjar och slutar innan och efter krigsutbrott. Och det här är börser. Henrik Mittelman, du är i Frankrike som vanligt, jag är i Sverige. Här i Sverige ska man ha 1000 kronor i byrålådan, för det har Riksbanken sagt. Vi har nämligen blivit sorgligt påminda om att det kan bli krig och oro i vår värld. Har du 1000 euro då i din byrålåda? Nej, tyvärr. Men jag såg det där om Riksbankens rekommendation. Jag läste SEBs analytiker Johan Jeveus. Han skrev en analys om det där, eller några spaningar. Och menade ganska klokt att man kanske skulle tänka sig att man har många olika betalningsmedel, att man inte ska binda sig vid ett. Och han noterade att i början av det ryska kriget mot Ukraina så var det faktiskt en hel del kryptovalutor, inte minst bitcoin, som användes som betalningar. Lite svårt att ha dem i byrålådan dock, Ja, du får ha koderna. Men man skulle ju kunna tänka sig dollar eller euro som ett komplement. Och sen om man vill vara riktigt katastroftänkande kan man ju faktiskt tänka sig, förstås guld ligger nära till hands, men som alla vi Dark Future-entusiaster vet så är guld ganska svårt att skära i, att dela. Silver är en mjukare råvara och passar bättre till byteshandel efter katastrofen. Men du får ju, om du skulle köpa guld som privatperson så får du sådana pyttesmå, eller du beror ju säkert på vad du har för kassa. Man köper, ja. men jag tänker om man är en någorlunda normal människa så får man ju sådana pyttesmå stänger, liksom som små, vad ska man säga, som små tuggummi. Fast det är lite hårdare. Och de kan man handla med. Men även ett mynt som man tänker sig, en krona eller något, ligger väl på 10-20 000 kronors värden nu. Så att det ska vara väldigt små pelletsar för att det ska låta som att något man tappar bort. Det är nog så. Annars får man säga att det är varannan dags handel på Stockholmsbörsen nu. Vi började ned ordentligt i måndags, men stabiliserade sig lite på eftermiddagen. Så tänkte nog alla att tisdagen, nu kommer uppstudsen. För det har vi ju läst om, att så var det ju vid inledningen av det ryska kriget mot Ukraina. Att det var ned första dagen, sen var det en uppstuds. Men så blev det inte alls, utan då var det minus 3% eller någonting. Och sen kom en liten uppstuds på onsdagen. Ja, för jag tror många har bränt sig på att gå in lite för tidigt. Ja. Jag bävade lite för att spela in den här podden. Vi spelar ju in den dagen innan. Vi spelar in den på den första torsdagen i mars. När alla smålänningar firar med tårta. Men det spelas upp på fredagen och då kan läget vara ett helt annat. Korea tycker jag har varit väldigt intressant. Ja, du tänker på minus 11 plus 11. Ja, minus 11 plus 11. Jag tänker också på den här grafen som jag tänkte vi kunde visa från Bank of Americas populära investerarenkät. Retailflödet in i koreanska aktier har varit extremt stort på sista tiden. Så väldigt många människor kom rimligtvis in lagom till att bränna sig rejält på en 12% eller 11% nedgång. Lite tråkigt kanske. Verkligen. Visste du att Koreas president Lee Jae-myung tidigare var daytrader själv och har, precis som Donald Trump, knutit lite sin politiska framgångsberättelse kring koreanska börsindex. Han har lovat att Kospi, som indexet heter, är att förväxla med den numera bannlyste komikern Cosby. Indexet ska passera 5000-märket innan februari, alltså mindre än ett år in i hans 4 långa mandatperiod. Och då kan man använda vilka medel som helst. Det kan bli stödköp, det kan vara olika fonder som tvingas in och så vidare. Ja, jag bävar lite när politiker använder det här måttet som liksom framgångsrecept. Men de enkla måtten kanske är de bästa, tydliga mål. Du, vi har ju talat mycket om börsgåsen.
Att börsen är som en gas. Allting rinner av gasen fram till den 10 november då det är Morten gas och gasen hamnar på tallriken. Nu får man väl säga att det är inte så mycket luft under vingarna för den där gasen. Nej, nu konsoliderar gåsen, det får vi säga. Gasen konsoliderar, ja. Den har väl inte gått jättedåligt. Det har väl varit en sidledes gåsrörelse i USA under ganska lång tid om man tittar på stora indexet. Stockholmsbörsen var ju bäst i år men har liksom dykt mest. Gåsen har tappat väldigt mycket höjd de senaste dagarna får vi väl säga. Ja. Det ska bli spännande att se. Lite lustigt om man tittar på, jag bara roade mig här på morgonen, om man tittar på de bolag som är på plus sedan vi spelade in Börssur senast, alltså för en vecka sedan. Det är ju inte särskilt många. Nej. Alltså det råkar vara liksom via Playgroup som har lyft med 7%. Sen har vi Ovzon såklart. Alltså vad är det? Satelliter uppe i rymden. Satelliterna bor i rymden, så är det. Men det kanske är så. Men det är ju intressant för att Saab lyfte 7-8% i den tidiga handeln på måndagen efter krigsutbrottet. Men kom sen att bli mer av en förlorare och handlas ner. Ovzon däremot, eftersom rymdkrig är mycket hetare, liksom en het abrovink utav försvarsaktien, så har den aktien fått en helt annan behandling. Lite intressant tycker jag. Förstås mycket förhoppningar i det här bolaget fortsatt. Men jag antar att värderingen också är lite behagligare än kanske för Saab. Ni hade en gäst i Börslunch häromdagen som pratade om lite mindre bolag inom försvarsindustrin. Men å andra sidan, innovationskraften i de mindre bolagen är mycket, mycket snabbare. Det går mycket fortare där. Problemet för de allra flesta innovativa mindre bolag, det är de långa upphandlingscyklerna i Europa. Vi kan jämföra med USA igen där och med deras nya acquisition strategy på den militära sidan. Där man går mycket, mycket snabbare framåt och ger kontrakt till mindre bolag. Och med kontrakt i botten så kan också privat kapital komma in på ett säkrare sätt. Alltså en sådan modell behöver Europa också. Och det finns en kultur i de stora institutionerna, Försvarsmakten i Europa, att man jobbar inte så riktigt. Man litar på de stora tunga och de brukar säga att det tar någonstans från 3 år från ett behov till realisering av behovet. Och de 3 åren ska ett litet innovativt bolag betala löner och överleva utan att ha fått några pengar för kontrakt. Och det där måste ändras radikalt för att få fart på det här. Kan väl tillägga att tidigare översten i fråga verkar konsulta lite grann för Ovzon som är en favorit i segmentet. Jag misstänkte nästan det när jag såg det. Men jag gick in och kollade, han sitter inte i styrelsen och sådär. Nej, det gör han inte. Men okej, han var väldigt positiv tydligen. Men jag tror inte att han har fel för det. Och jag tror han kände som en rekorderlig före detta militär numera konsult. Så att jag tyckte resonemanget var väldigt intressant. Vi hade faktiskt Ovzon uppe som ett case även i fredags i Börslunch och tycker att vi har haft ganska bra flow med programmen och spaningarna de senaste dagarna. Får jag lägga till en aktie på din vinnarlista vid sidan av Ovzon? Campari, äntligen, upp 7% på torsdagen efter en stark rapport på onsdag kväll. Så du kan fylla ditt Aperol spritsglas. Och vi noterade även att flera ölaktier, till exempel Carlsberg och Royal Unibrew, har gått faktiskt väldigt starkt sen årsskiftet. Haft en liksom trevlig inledning på året. Så kanske kan man söka trygg hamn i ölaktier om man vill det. Och närliggande, jag ser att på den här vinnarlistan under den senaste veckan så har vi också Cloetta som har stigit några procent. Och sen också Profoto, vilket är ju lite intressant för den har gått otroligt svagt under jättelång tid. Men nu har den äntligen lyft några procent. Då undrar man ifall det kommer vara fler professionella fotografer som får jobb i krigstider. Ibland letar vi efter förklaringsmodeller till aktierörelser. Den kanske bara är så provpressad att den bara måste studsa. Jag har en sista spritreflektion, statistik från Anora, den nordiska jätten. Tydligen så har Absolut Vodka återtagit första platsen efter att förra året ha sålt 3000 liter mindre än lågprisalternativet vanlig vodka från finsk-norska spritjätten Anora som sagt. Alltså premiumsprit har tagit ett steg uppåt efter att tidigare åkt i baksätet. Skulle kunna vara en konjunkturspaning. Vi hoppas att det visar på att konsumenter på något sätt reser sig igen.
Vi får hoppas på det. Ska vi nämna kort krigsspaningarna? Vi har haft väldigt mycket, alla har blivit krigsexperter som du var inne på. Och jag märker i sådana här stora omvälvande händelser, det här hände ju efter vår förra podd, så ska liksom alla, det är lite svårt att hitta originella spaningar kring krig och fred. Men jag hade en ganska bra men ganska symptomatisk sådan på dippköp i samband med krigsutbrott. Det finns ju en gammal devis som heter Buy the cannons, sell the trumpets. Att man ska köpa på den oro som orsakas av krigsutbrottet och sen lita på att det blir bra till slut. Christian Nolting som är global investeringschef på Deutsche Bank var i studion i tisdags morse och han sa så här om tajmingen. If you look at geopolitical events, they have always played out eventually to be buying opportunities if, and there's a big if, there's no recession following. All right. So you've seen that Yom Kippur War, oil prices high 73, right? Recession following. Afghanistan War 2001, recession following. But that was not because of the war. We know the US economy was already weak. We had the internet bubble to burst. The question is eventually do we go into recession? With all the fiscal spending we are seeing right now, I think in the US, a recession, I think is quite unlikely, to be very honest. Also, Europe is at fiscal spending, a recession is unlikely. So from that perspective, from the macro side, I'm constructive. And then we need to see how long this conflict really lasts. Alltså, rätt att köpa på krigsutbrott om det inte blir lågkonjunktur. Då kan man ju titta på liksom 9/11 som ju skedde i samband med IT-kraschen. Det var ju inget bra liksom geopolitisk händelse att köpa på, men det berodde ju på något annat, på en IT-krasch. Så att det är lite svårtolkat vad man ska göra med de här krigsnyheterna och kanske ska man inte spekulera allt för mycket. Jag vet att börsen är känslokall och hjärtlös, men ibland undrar jag om vi lätt glömmer krigets allvar igen när vi bara pratar om spekulation och hur vi ska berika oss på det. Väldigt futtigt naturligtvis att fokusera på börsen i dessa tragiska tider. Men det är ju vårt jobb. Och många känner ju sig kallade att spekulera kring olika scenarier och du har ju intervjuat en rad sådana och det har andra mediehus också. Ibland tänker jag kanske att tänk om någon bara skulle säga jag har faktiskt ingen aning. Det skulle vara lite befriande. Jag menar, jag vet att en del banker i måndags morse kallade sina analytiker till tidigare morgonmöten. Och sen hade man telefonkonferenser eller webinars med sina kunder. Och vi lägger ner massor med tid på detta och försöker förstå. Och det är ju sympatiskt och ambitiöst. Och jag förstår att bankerna och analyshusen gärna vill hålla sina kunder i handen genom dessa svåra tider. Samtidigt, alla dessa olika scenarier med vi tror att det är 30% sannolikhet att det blir ett långt krig och 45% att det blir lite kortare. Och om det är 45% så ska börsen gå upp redan på torsdag. Alltså, det är ju för att liksom säga vad det är så är det ju dravel. Såklart, det är ju gissningar och spekulationer eller dravel om du vill. Men det som jag ofta återkommer till är ju att folk har sån tilltro till experter och till sådana som oss och till sådana som jobbar på bank så de tror att vi faktiskt vet någonting. Och det är ju värt att påminna om att vi också bara gissar och det är dravel, du ska fatta dina egna beslut förstås. Men jag skulle ändå, om vi är ödmjuka och säger att vi vet ingenting om kriget och dess betydelse, den återkommande slutsatsen bland alla jag intervjuat är ju att det beror på hur långdraget det blir. Det beror på hur länge oljepriserna är höga och det beror på hur länge Hormuzsundet är blockerat. Om det nu är blockerat eller halvblockerat. Man kan väl tillägga att det har blivit någon slags energipolitisk påminnelse om att vi plötsligt är beroende av gas från Qatar för att värma tyska stugor och via Danmark så smittar det elpriserna i södra Sverige även om norra Sverige är skyddat av vår vattenkraft. Så det är väl en intressant realisation att göra och kanske bli påmind om hur skör omvärlden är. Jag tyckte vi pratade mycket om vikten av att bygga lager och vara resilienta efter pandemin. Men sen glömde vi bort det ganska snabbt och nu kommer kanske en ny påminnelse. Kan inte det vara lite nyttigt? Men det där med lager har vi ju förstått att det är helt meningslöst.
Det har ju vår kollega, krönikören och författaren Johan Norberg visat i Finansmagasin, bland annat. Att det är liksom, det visar sig att de här internationella kedjorna funkar ganska bra. Och dessutom att ha ett eget lager är tämligen meningslöst. Vi är sammanflätade, världen är sammanflätad och det låter oss bara acceptera och gå vidare. Men jag håller med, det låter lite gulligt att man ska ha någon ärtsoppa i någon bunker någonstans. Ja, men det kan väl vara bra. Jag har funderat lite faktiskt på om jag ska ha, kanske inte semlor, men någon form av nödkost för 3-4 dagar. Jag har varit hemma hos dig flera gånger, du har ju massor med sardiner och sånt. Ja, det har jag. Jag tycker ju om fisk på burk. Ja. Jag har en liten vinkällare också jag kan dyka ner i. Och många olästa böcker. Kanske skulle vara bra för mig om jag blev insnöad ett par dagar. Jag äter mig igenom frysen. Jag vet inte vad jag har där inne. Däremot så har vi ju bagage att vara oroliga för. Jag var ju väldigt orolig för börsen. Ja, sen jag föddes i och för sig. Men även innan krigsutbrottet. Vi pratade ju väldigt mycket om kreditoro, att det ska smälla och fortplanta sig. Det snackade vi om i förra podden så jag ska inte ta upp det igen nu. Men det finns ju också en liksom allt saltare AI-panik när det gäller arbetsmarknaden som var den stora frågan innan kriget. Det är fascinerande hur vi plötsligt glömmer bort någonting som ska ta koll på oss allihopa bara för att det har blivit ett krig i Mellanöstern. Så jag tänkte vi ska titta på ett klipp där Anders Wennberg på fredagen, alltså för en vecka sedan, gästade Börslunch. Då var det inte krig men han var orolig ändå och resonerade så här. Ja, men om man ska vara surgubbe så ska man ju inte se lite orosmoln. Nvidia kom med en väldigt stark rapport häromdagen och handlade först upp efter marknaden för att sen stänga ner. Salesforce kom ju också med en rapport, var tvärtom. Den var ju väldigt mycket AI-oro i Salesforce-aktien. Den handlade ner initialt och sen stängde upp. Så det är lite reversering. Jag tycker också man ser det genom att de här tråkiga Staples-aktier, telekom-aktier och sådär har performat väldigt, väldigt bra senaste 4-5 månaderna. Shipping är ju väldigt ren form av utbud och efterfrågan. Och det som händer när det blir stök, till exempel att Suezkanalen stänger eller någonting, är att man drar bort väldigt mycket utbud. Båtarna måste vänta, man kanske måste köra längre sträcka, vilket då ökar efterfrågan mätt som tonmil. Ska man vänta i hamnar för att komma in, för det kö i hamnarna, så drar det bort kapacitet. Alltså stök ger väldigt ofta bättre balans ur rederiernas synvinkel. Det kan också bli nya trade-rutter som är längre, ineffektivare. Det är också positivt. Dåliga nyheter är bra nyheter. Ganska ofta är det så. Det är på det sättet redan sektorn lite grann av en hedge mot marknaden i övrigt. Det funkar inte alltid, men det funkar ibland. Alltså, höga värderingar, en AI-oro kan man fundera sig på vad den gör med konsumtionen. Jag har tänkt väldigt mycket på. Han noterade också att shippingaktier, apropå global och internationell handel, skulle kunna vara en hedge, vilket han fick rätt i. De kommer att handlas upp efter krigsutbrottet. Men Thule-familjen då? Thule-familjen med en 32-årig nyanställd pappa som har jobb på revisionsfirma eller advokat eller någonting. Tror du han är så konsumtionssugen efter liksom de senaste veckornas AI-diskussioner om arbetsmarknadens förutsättningar? Det där är ju jätteintressant. Jag tänker, förra veckan var det ju väldigt hett att då skulle man köpa John Deere-traktorer som de ju även sjunger om i Highwayman, om du kommer ihåg den fina låten. Ja, jag gillar Highwayman. Det var ju ett superband inom countryn. 4 av de största stjärnorna med... Exakt. Med Johnny Cash i spetsen förstås. Chris Christopherson. Ride a John Deere tractor. I'm a liberated man. Och så vidare och så vidare. Vi ska inte fokusera på det. Men alltså, jag kan texten till Highwayman utan till och han sjunger inte om någon John Deere tractor där. Jo. Nej. He rides a John Deere tractor. He's a liberated man. Det är 4 verser. Först är det en highwayman, en gammal rånare som blir hängd. Ja. Sen är det en sjöman som blåser i kull och drunknar. Sen är det en gubbe som jobbar på Hooverdammens byggarbetsplats och faller ner i cementen och dör. Och sen är det Johnny Cash på slutet som är rymdpilot och kör ett rymdskepp. Och där finns det inga traktorer. Det finns inga traktorer i den låten. Okej, då tänker jag på någon annan låt. Vi går vidare. men då var det liksom traktorer
traktorer versus kodare. Det var förra veckans tema, alltså före kriget. Ja. Och då föredrog man John Deere framför kod. Och det var väl lite av ett tidens tecken, och i Sverige blev det ju till och med ett lyft för Essity som har gått ganska trögt under flera år men har gått starkt i år. Och då är det liksom toalettpapper och traktorer före kod. Ja. Sen kom ju den här ögonöppnaren med Jack Dorsey på fintechbolaget Block, som på X aviserade att han och ledningsgruppen kommer att avskeda mer än 40% av alla anställda. Från lite drygt 10 000 till strax under 6 000 anställda ska de bli. Jag tyckte det där var en ögonöppnare, för han skriver på X att detta gör vi inte för att det går dåligt. Tvärtom, det går jättebra. Men det är massor med människor som vi inte behöver nu på grund av AI. Och vi har ju pratat om detta. Det här är absolut inget nytt för alla våra kloka lyssnare och tittare som har fokuserat på det här i ett par års tid. Men det är nu det händer på riktigt. Och då undrar man, vilken press sätter det på andra bolag? Vad händer nu på nästa styrelsemöte, på banken eller vad det nu kan vara? Kanske inte på restaurangen på hörnan som inte kan AI-fieras. Men låt oss göra det enkelt. Ta storbankerna. Storbankerna kan ju vara skyddade för att de har så mycket regulatoriska och tråkiga administrationsuppdrag som man ogärna lämnar över till nyprogrammerade funktioner. Att det är en väldigt liksom konservativ bastion. Eller tvärtom. Nyss nämnda människor och funktioner kan enkelt automatiseras. Jag har ingen stark hållning åt vilket håll det ska gå. Möjligen så är de liksom inte så snabba. De har inte så bråttom med att ändra sig fort. Nej, det har du nog rätt i. Men man kan ju tänka, jag menar för 10-15 år sedan så trodde nog vi alla att blickar vi 10-15 år framåt i tiden så kommer till exempel bankerna ha mycket färre anställda. Men så blev det ju inte, och det är precis som du är inne på. Det är ju på grund av alla dessa compliance-funktioner, regelverk som måste mötas med kloka och kompetenta jurister bland annat. Men det är ju tillbaka i tiden. Om vi nu blickar framåt här. Alltså nog måste det finnas en betydande risk eller möjlighet, om vi ser det utifrån ett aktieägarperspektiv, att till exempel bankerna gör sig av med väldigt många människor. Och då undrar jag, hur ställer sig, du kommer tillbaka till din ursprungsreflektion, hur tänker då den 35-årige bankmannen eller bankkvinnan, en riktig Thule-familj, hur resonerar de? Kommer de liksom strunta i det och gå ut och köpa liksom Weber-grillen till vårens grillfester och investera i ett nytt kök för att de har fina kassaflöden idag? Eller börjar de dra öronen åt sig? Ja, det är lätt. Om man är funtad som jag så är det ju lätt att bli väldigt dystopisk i den här dynamiken och tänka. Ja, och jag vill protestera, jag tror inte alls att det är bra för börsen. Det är bra för börsen väldigt kortsiktigt. Det är lätt att tänka sig att de börjar spara. För de inser att den enda framtidsförsäkringen är en stor aktieportfölj. Vi kan vara traders, men vi kommer inte ha något jobb. Men en del AI-vinnare kommer gå väldigt, väldigt starkt på börsen. Och där vill jag vara. Jag vill inte köpa en ny grill, utan jag vill köpa aktier istället. För jag förstår att jag snart inte kommer ha något jobb och då måste jag ha en buffert. Det här skulle ju kunna bli en väldigt mörk spiral för hela ekonomin. Jobb försvinner, folk är oroliga att konsumera, sparandet blir liksom den enda tillflyktsorten. Och det var ju kärnan i den här dystra rapporten vi snackade om förra veckan, att det ska liksom, de här jobben försvinner och byts ut av sämre jobb där det råder lönepress dessutom. Apropå aktiereaktioner, det är ju lite det här med att Jack Dorsey fick så bra betalt på börsen när han sa upp en massa folk. Det är ju en väldigt oroväckande signal att fler kommer att inspireras
Och sen... Exakt, jag tror du har helt rätt. Det har du helt rätt i. För det var ju en sån otroligt... Var det upp 25% eller någonting? Och det är väl klart att om man är styrelseledamot i en bank eller en större konsult- eller revisionsfirma eller den typen av tjänstemannadrivna företag, nog måste man komma in på det styrelsemötet och tänka, hur ska vi maximera aktieägarvärdet? Och då borde vi kunna få se någonting liknande i Sverige. Inte så dramatiskt, inte på en gång. Men nog händer. Och då är frågan, och återigen, vi håller ju bara på med spekulation här. Och den här citronrapporten som var väldigt het förra veckan, den heter inte citron, men det heter något liknande. Citrini, ja. Jag kallar det citronrapporten. Citronrapporten men det är ju en annan firma, där har vi pratat om, Citrus Research. Okej. Vad heter nu den här, sa du? Citrini? Citrini, det är också en cocktail. Okej, ja då har du sagt. Den verkade jätteäcklig när du berättade för mig vad som var i den. Vi dricker Aperol istället i börsor. Okej, men Citrini då. Den rapporten blev ju väldigt uppmärksammad förra veckan och dissad av en del, bland annat vår kollega Katrin Kielos, som tyckte att det var för lite ekonomi i det hela. Det var för lite tabeller och för lite fakta liksom. Men jag tror att det är det här liksom narrativet, det är berättelsen som är det viktiga. Och det är det som styr allting. För frågan är ju, ska vi gå, nu har vi kriget här och det är naturligtvis helt avgörande både för mänskligheten och mer prosaiskt för börsen här i Norden också. Men det viktiga är ju, om vi undantar kriget för en sekund, det är ju den här berättelsen. För ska vi vara bullish för att vi kommer att pressa upp vinsten per aktie på kort sikt på grund av AI, på grund av kostnadsreduceringen, ja men då kanske börsen ska upp 50%. Ja, det är väl inte orimligt. Särskilt om vi är i slutscenen på någon slags euforisk blow-off top. Ja. Eller ska vi börja fokusera på hur Thule-familjen reagerar när de börjar bli mer bekymrade? Nej, du ska väl rent krasst då. Om vi tror på den här berättelsen så ska det ju absolut vara all in nu. Jag tycker att man kan titta på det faktum att Bitcoin har vänt upp som en slags spekulativ hetta-indikator. Kanske är det så då att man ska vara lång nu trots att man har en dyster framtidssyn och tror på att det ska ner längre fram. Det har jag inga problem med. Men jag skulle vilja protestera och säga att vi inledde ju programmet med att vara noggranna med att ingen vet hur kriget kommer att falla ut eller vad som kommer hända. Däremot sitter vi gärna och spekulerar om en högst abstrakt arbetskraftsförändring som ska, och där är vi liksom, nej men så måste det ju bli. Det är väldigt lätt att man hör en bra historia och tror att den stämmer. Ja. Susanne Spektor var i Börslunch förra torsdagen tror jag, efter vi hade spelat in förra podden, och påpekade ju det historiska mönstret att teknikskiften förvisso tar bort väldigt många jobb, men det brukar skapas nya jobb i samband med de skiftena också. Om arbetskraften finns tillgänglig och produktiviteten ökar och pengarna finns där, så kommer nya typer av uppgifter på något sätt att skapas, eftersom vi är en kreativ art. Mot det kan man väl argumentera att förut har man ju tagit bort muskelkraften och ersatt den med hjärnkraft, och nu är det hjärnkraften som tas bort, så det är ju en ny miljö. Men man får väl ha ödmjukhet inför det faktum att vi faktiskt inte vet alls hur det kommer att sluta. Nej. Jag tycker ju äldre och mer erfaren man blir, desto mer ödmjuk blir man. Får jag skicka in en reservation till? Man skulle kunna tänka sig också, det ska jag ju tänka mig att just Jack Dorsey och det här liksom Klarna konkurrentbolaget, att de hade problem redan innan, och man använder AI som en snygg ursäkt för ett sparpaket man är tvungen att göra för att man är kass. Men jag kan också tänka mig att bolag som blir väldigt entusiastiska och säger upp väldigt mycket folk, kom ihåg hur det var under pandemin, snabbt får ångra sig. Man inser att vissa saker funkar inte alls lika bra med AI som med människor. Så har man gjort sig av med kompetens som kanske har försvunnit eller kanske skolat om sig eftersom de ser utsikterna som små från arbetsmarknaden, och så kommer det surt efter av den skälen. Jag vill bara liksom slänga ut några alternativa scenarier. Ingen övertygelse här. Nej. Vill du höra ett läsarbrev eller tittabrev? Ja, jättegärna. Anders, som är mäklare i Hua Hin, och vi borde åka och hälsa på, skriver att han kollar mycket på EFN. Personligen tycker jag det är för mycket slagsida mot bevakning av USA.
Det är den största marknaden, men flödet går ju mot Europa och tillväxtmarknader. Många analytiker verkar också tala för att USA ska få mer utflöde ur sina fonder. Det vore kul om ni kunde bredda med lite fler alternativa placeringar. Jag tyckte det var en väldigt tillnyktrande synpunkt. Vi har pratat lite om att tillväxtmarknader nog är helt rätt och att Europa nog ligger helt rätt i flödet. Jag hade tänkt att vi kunde ta upp heta Sydkorea som ett exempel, för det betraktas ju faktiskt som en tillväxtmarknad av många. Men nu har ju Sydkorea både blivit väldigt hett och väldigt kallt och sen hett igen på något konstigt sätt. Det kanske är lite sent att gå in just där, men det är nog helt rätt att försöka bredda perspektivet från USA. Och det vände ju runt för några månader sedan. Emerging markets var iskallt och det är så märkligt att kalla Sydkorea för emerging markets. Men man klumpar ihop en del länder som emerging markets. Och det börjar ju hända väldigt bra saker, så det tycker jag vi ska fokusera mycket mer på. Ja, det ska vi göra. Ja, och så får du hänga med mig till Vietnam. Gärna. Och du får hänga med mig till Finland. Jaha, vad ska vi göra där? Finland har nämligen genomfört en momssänkning på frisörtjänster. Eftersom jag behöver klippa mig så tänkte jag åka dit. Nej, det här gjorde man 2007. Man ville att liksom lägre priser skulle ge efterfrågan en knuff och skapa nya arbetstillfällen. Så som man tänker när man sänker skatter. Det vet ju du, Henrik. Du är ju ett team sänka skatter. Så är det. Ingen momsmytelman som vi brukar kalla det på redaktionen. Nej, det brukar vi faktiskt inte. Men när skatten föll med 4 euro, det här har jag läst på X, så jag har ingen som helst källkritik här, så sänkte många frisersalonger bara priset med 2 euro och behöll resten av vinsten. Och när momsen kom tillbaka, vad tror du man höjde priserna med då? 100% och lite till. 100%. 4 euro tillbaka. Så en tillfällig skattelättnad blev till en permanent prishöjning. Ja. Det är nog en riskabel dynamik. Jag vet inte om det här är sant eller inte. Jag har inte faktakollat det. Men det är en allegori som är tänkvärd att ha med sig när vi går in i matmomssänkningens år 2026 i alla fall. Det är inte bara gåsens år utan matmomssänkningens år. Men det verkar ju som att de har luppen på sig. Man är väldigt fokuserad på de här livsmedelshandlarna. De får inte, man var ju befarade att de skulle höja priserna redan nu för att sen kunna sänka lite snyggt. Men det verkar inte som att de har gjort det. Och vi fick ju nya inflationssiffror nu också som pekar i rätt riktning, faller återigen nere på 1,7% nu. Men då skulle Team Höök vilja säga att vi har ju fått en energiprischock efter rimligtvis att den här datan samlades in. Ja, men den där chocken, vad är det? Jag menar, vi har ju så mycket skatt på vår energi så det underliggande priset spelar ju väldigt liten roll för våra bensinpriser. Säg det till tysken som fryser i sin stuga sedan Qatar sa upp sin gasproduktion. Men framför allt så påverkar det ju amerikanska konsumenter som ju möter betydligt lägre bensinskatter och oljeskatter. Och då slår det ju igenom direkt med prisuppgången på vanlig olja. Tänk att du blev en sån skattemessias, predikar den höga beskattningens lov som dämpar oss från prissvängningarna. Nej, jag har ju som du vet skrivit en hel del och till och med en bok om möjligheterna till lite lägre skatter, och då handlar det mer om att ha låga skatter på det som är nyttigt, det vill säga arbete, och kanske högre skatter på det som är lite mindre nyttigt, till exempel olja. Och cigaretter. Ja, till exempel. Amerikanska ekonomin går inte så dåligt. ISM steg fortsatt inte expansivt territorium. ISM är ju inköpschefsindex som man kan vara skeptisk till. Jag tyckte Bärsa boken som är en samlad konjunkturinsamling från USA var lite ljummen men inte direkt dålig. Jag vet inte om det här impopulära kriget får någon slags humörpåverkan på USA eller de oljepris- och bensinprisförändringarna du nämnde, men än så länge är inte så pjåkigt, eller vad tycker du? Nej, så vet man inte hur mycket som har fångats upp än vad gäller det. Men det är väl frågan om hur allt detta slår mot vår familj, vår Thule-familj. Hur resonerar man?
vad gäller kriget, kommer vi få se minskad konsumtion, mer sparande? Och sen har vi naturligtvis hela det här AI-fieringen i bakgrunden som kanske oroar en del. Och den har vi redan avhandlat. Men kommer kriget och hela den oron att leda till ökat sparande? Det tror jag. Jag tror känslan av att vi lever i en otryggare värld, trots att Iran är långt borta, så har det ju än så länge varit lite stökigare än vad man hade kunnat tro. Det är ju inget Venezuela i repris. Så jag tror att det kan få en viss påverkan. Eftersom jag har blivit lite av en krigsexpert de senaste dagarna, så skulle jag vilja läsa lite siffror. Det är nämligen väldigt dyrt att skjuta ihjäl varandra på det här sättet. I Kuwait råkade man ju skjuta ner så kallad friendly fire, som är en väldigt vanlig företeelse i krig. Man råkade ju skjuta ner 3 amerikanska plan av misstag, vilket är lite snopet. Det är också... det är intressant, innan jag läser upp siffrorna här, så tycker jag det är intressant att de enda offren verkar ju vara när man skjuter ner sig själv av misstag i den här konflikten. Iran verkar ju ha haft väldigt, väldigt låg förmåga att träffa någonting väsentligt eller kunna försvara sig. Och jag läste en analys, Johan Nylander i Dagens Industri skrev ju att man tidigare hade trott att Iran var lite skyddat, för man hade Kinas mest avancerade system för luftvärnsförsvar, och det verkar ju inte alls ha varit särskilt avancerat. Så vi måste nog ge Donald Trump och USA och Israel en stor strategisk seger på Kinas bekostnad, som nu tappat 2 bundsförvanter av lite skadad natur, men ändå. Säger säkerhetspolitiska experten Gobbe Mellqvist. Kanske lite tunt. Ja, men, nej, inte alls. Det jag läser, Paul Krugman, som inte heller är säkerhetspolitisk expert utan ekonom, skrev att ett sånt här flygplan, en F-15, kostar ungefär $97 miljoner. Alltså nästan 1 miljard om vi ska räkna lite slarvigt. Så när 3 flygplan skjuts ner av misstag så är det $300 miljoner eller 3 miljarder kronor som går förlorade. Och det är ju ganska mycket pengar. Å andra sidan så är ju till och med en krigskostnad på 20-30 miljarder dollar. Jag tycker det är svårt med så här stora abstrakta summor, men till och med 20-30 miljarder dollar som kriget kanske kan kosta, jag vet inte. Det är ju en ganska liten droppe i den amerikanska statsbudgetens hav, men det är ju väldigt mycket spending i en tid där man pratat om budgetunderskott och där Donald Trump har pratat om onödiga utgifter där hemma, och där Doge skulle sålla bort en massa sånt. Krugman, som vi får säga, är väl lite mer team vänster än team Trump förstås, men han påpekade att alternativt användningsområde för de här pengarna skulle kunna vara att hjälpa. 3 plans kostnad skulle kunna ge 125 000 amerikaner hjälp med sin matförsörjning eller sjukvård till 100 000 barn. Men jag tycker det här är väldigt intressant. Paul Krugmans exempel där som du refererar till. Men även om vi tar ett litet steg tillbaka och funderar på hur marknaden ser på allt detta, så är man ju övertygad om att men det kommer spenderas väldigt mycket på försvaret under de kommande 10-20 åren. Vilket också en del av era väldigt kompetenta gäster i Börslunch har refererat till. Det här är en otrolig uppbyggnad. Det kommer att leda till ökad efterfrågan i ekonomin för att, som vi har varit inne på i podden tidigare, försvaret kommer att behöva allt. De kommer även att behöva, som vi har skojat om, en orkester. Men framförallt så kommer de köpa massor med tjänster och prylar. Men detta kommer ju finansieras genom framförallt ökad skuldsättning. Och det är på något sätt som att det är ju jättekul med ökade skulder, för då ökar vi efterfrågan här och nu och vi kan få lite fina tillväxtsiffror i år och nästa år och sådär. Men det är ju bara att vi lånar av våra barn och barnbarn. Och det här, jag tycker vi ibland är vi så kortsiktiga när vi säger att men det här är efterfrågan i ekonomin är god, bland annat på grund av försvaret och sådär. Ja, det är den ju, men det är bara för att vi lånar massor med pengar till helt improduktiva saker. Alltså, hur man än vänder vid det på, alltså, det här är ju det minst produktiva vi kan tänka oss. Eftersom syftet ändå är försvar och att ta koll på varandra. Det är lite som, jag menar, hade det varit en boom för att vi utvecklar, vad vet jag? Datacenter och AI.
Ja, jag märker att mitt resonemang haltar. Men ta något som jo, men lite grann. Men kanske även liksom, vad vet jag, medicinsk forskning som gör att vi liksom blir äldre och friskare. Och, det är den typen av liksom produktion och produktivitet som på allvar är viktig för mänskligheten. Ja, eller varför inte bostäder i storstadsregionerna? Ja, fast bostäder är inte så... bygga? Jo, men de är inte så produktiva heller. Det är det jag har emot fastighetsbranschen generellt. Och som gör att jag aldrig liksom känner någon jätteupphetsning kring fastigheter. För att det är ingen vidare produktivitet. De kan bli lite gröna och sköna och sådär i goda tider. Men annars är det mer ett spel på räntan. Liksom. Det var ett långt resonemang, men du förstår vad jag menar. Jag bara till, liksom, vi lånar för till att liksom lyfta försvar. Det är klart att det är så, men motargumentet skulle vara, och Sverige är ju lågt skuldsatt till skillnad från andra länder. Men frågan är om det är bra eller dåligt att vara liksom lågt skuldsatt i en värld där alla andra gasar på. Min privatekonomiska reflektion är ju lite som att är det bra att bo i hyresrätt och vara säker när alla andra belånar sig kraftigt och får fantastiska värdeökningar på sina bostadsrätter. Är det bra för Sverige att vara lågt skuldsatt när vi är med i en klubb med en massa högbetaländer om man vill säga? Ja, det är jättebra. Heja Sverige! Vilken möjlighet vi har med den bufferten. Och nu är det ju inte så att vi bedriver liksom någon sorts åtstramande finanspolitik, utan vi fläskar ju på också. Och nu kommer ju dina matmomssänkningar. Ja, men det kanske blir... Det har inte börjat så bra, men det kanske blir konsumentens återhämtningsår till slut 2026. Vi har ju bara tagit oss igenom lite drygt 2 månader utav 12. Så heja Sverige, det kanske vänder snart. Men det har inte vänt än för konsumenten tycker jag, och det har inte vänt än för småbolagen. Så att vi väntar ännu. Och jag är inte säker på att krigsutbrott och AI-ro hjälper oss på traven. Nej, sant. 2 aktiereflektioner innan jag är helt klar på slutet bara. Den ena är att Intellego ska avnoteras och därmed kan aktien börja handlas utanför börsen, och då får liksom små mäklarna som Monitor och Pareto hitta och mäkla priser utanför. Det ska bli väldigt spännande att se var priset kommer att bli. Det kommer bli lågt. Men det är inte helt säkert att bolaget ska gå helt i konkurs, och framförallt så behöver blankarna ett pris för att kunna köpa aktier och lämna tillbaka dem. Det blir nog bra för blankarna i det här fallet. Det andra är ett betydligt större bolag. Jag hörde på stan att Epiroc var på ett Carnegie-event i dagarna och sällan har låtit så framåtlutade och självsäkra. Inte så konstigt kanske, det är en sektor, gruvan, som ligger väldigt, väldigt rätt i tiden. Ja, jag tror jag kanske berättade det i någon podd, men för någon vecka sedan var jag på ett seminarium i Stockholm där det var olika vd för en del olika bolag som höll låda. Och det är så intressant att se människors intresse. Liksom, man kan ju se på publiken ganska bra, inte minst du och jag som har varit på 1 miljon sådana seminarier. Så kan man ju se när folk sjunker ner i mobilen eller när de rent faktiskt lyssnar. Och så fort det var tal om gruvor, då var det mobilen i innerfickan och man tittade uppmärksammat. Gruvor är vägen framåt i vår osäkra framtid. Vet du att danska socialdemokraterna möjligen kommer att införa en förmögenhetsskatt om de blir valda? Ja, jag vet det därför att Sten och Larsen, ekonomen, twittrade en lång och upprörd, indignerad inlaga i ämnet. Det låter lite som ett Norge i repris. Det här är någonting som Henrik Mitterman går igång på. Alltså stackars danskarna, ska de göra om? Jag menar, Norge gör en ren copy-paste på alla de svenska idiotierna på 70- och 80-talet med förmögenhetsskatter, arvsskatter som gör att folk flyttar. Och det var ju inte bara tomma hot på den tiden som man tänkte liksom, utan det var ju rent faktiskt folk som flyttade. Och vi har gått miste om alla dessa skatteintäkter från alla dessa fina entreprenörsfamiljer som fortsätter att vara utomlands. Norge gör om exakt samma misstag. Och nu kommer danska socialdemokraterna och flörtar med denna idé. Välkommen till Malmö, säger jag.
Välkommen till Malmö. Ett lågt belånat Sverige blir än en gång en vinnare när dansken än en gång fintar bort sig själv. Eller så lägger de världen första stenen för en rättvisare värld, Henrik, med minskade klassklyftor och tillväxt åt alla. Den där rich-vänstern får du hålla för dig själv. Innan vi bryter så vill jag ge dig rätt delvis, Henrik Mittelman, när det gäller sången The Highwayman. Men bara delvis. Highwaymen var ju ett superband med Johnny Cash och Chris Christopherson. Den har spelats in i lite olika versioner. Bland annat The High Woman från en kvinnlig supercountrygrupp med Brandy Cartile, Natalie Hemby, Maren Morris och Amanda Shires vad ska man säga, vid mikrofonen. Men det finns också en annan sång från gruppen The Highwayman som jag tror att du kanske syftade på, Henrik. Den verkar heta American Remains. Exakt, American Remains. Och handlar bland annat om en bonde som åker traktor. En John Deere Tractor. Men den är gjord av gruppen Highwayman. Exakt. Ja. Och det var allt för country-specialen. Smoke rings. I Börs-Sör. Ska vi ta önska en trevlig helg? Trevlig helg. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.